Och så sa han att han hade velat åka till Sverige och vi hade haft meetup med Sparkstan. Alltså, då sa jag att vi ska träffas nästa helg ett gäng. Han bara, ja, kanske du kolla en flygbiljett då? Så började jag googla. Han kan ta sig till Malmö rätt billigt med några Wiener eller vad de heter. På 35 euro hit. Flygplanet och snodde min bil, jävel. Alltså, den är min bil. Nej, för att få flygplanet. Och så lägger du dig i vägen till att få flygplanet. 50 attacker. Men vad sa du?